15 sekunder. Då har vi klart för start i lopp 9. Bilen i rörelse. Vi har cirka 100 meter kvar till start. Där lämnar bilen fältet. Det är LA Luxury som går direkt till ledningen för Sjöbrisens JAS utvändigt. Följs sen av Freja V och Emros Karamell. Fyra hästar i bredd. Det är fyra Freja V som försöker ta sig till ledningen. Gör så också. Följs sen av fem Emros Karamell utvändigt. Invändigt sen LA Luxury och Sjöbrisens JAS. Följs sen av Algunens Joro. I ledningen 4 Freja V. Följd av i ryggen LA Luxury. Ut i spåren har vi Sjöbrisens JAS som har innanför sig Emros Karamell. I ledningen fortfarande Freja V som då får Sjöbrisens Emros Karamell upp utvändigt. Det är Emros Karamell som tar över, följd av Freja V. Följd sen av Sjöbrisens JAS och LA Luxury. Men det är Emros Karamell i ledningen som jobbar på där framme. 500 kvar i lopp 9 för ledande Emros Karamell och André Olofsson. Följs sen av Freja V och Smilla Jäghagen. Sen har vi Sjöbrisens JAS, Moa Rosenberg och LA Luxury och Isabella Legelbort. Det är de fyra där framme som kommer till att göra upp om segern i detta lopp 9. Katria Safir. Då är det galopp i ledningen för Emros Karamell, ställer sig fort men de kommer ju att tappa många meter. Försöker de komma i fatt. Det är Freja V som upp och känner på Emros Karamell. Följs sen av Sjöbrisens JAS som kommer långt ut i banan. Ännu längre ut kommer LA Luxury. Nu kör ihop sig fyra hästar på linje. Invändigt Emros Karamell som fortfarande har ett litet grepp. Det kommer Sjöbrisens JAS mitt i banan. Försöker skaffa sitt övertag. Det är Sjöbrisens JAS och Moa Rosenberg som är het. Men det är fortfarande invändigt Emros Karamell som har ett litet övertag. Följs av Freja V som kommer igen utvändigt också. Men det är fortfarande så att det är Emros Karamell som har ett litet övertag. Och det kommer till att bli seger för 5 Emros Karamell. André Olofsson.